Välkommen Sara Kadefors. Tack. Du har kommit till Stadsmissionens skola och vi har bjudit in för att vi, många utav våra gymnasieelever och folkhögskoleelever har läst din bok Sandus Lashida. När jag gick runt och presenterade så var det i stort sett alla som kände till Sandus Lashida. Men de kände inte till Fågel på vägen och inte Borta väst. Så vi ville göra lite reklam här. Varför väljer du att komma till Stadsmissionens skola till att börja med? Väljer? Mm. Det ligger nära där jag bor. Nej, men jag bor ju inte så långt härifrån. Så att det är ju en annan sak om man får en förfrågan från Gislaved, vilket jag fick igår. Och då är man ju tvungen att ta sig dit och man kanske måste sova över och allt det där. Så att då måste man verkligen värdera det högt. Alltså vad ger det och hur mycket publik kommer det? Men det är också roligt att komma ut här i Stockholm i närheten av där man bor och träffa folk som går här. Det är också att jag har en kompis som jobbar här. Så att jag vet ju en del av skolan och hur ni arbetar och att det känns som att det är ett väldigt intressant ställe. Mm. Så att jag tyckte att det lät kul bara. Och nu när du har skrivit dina böcker, för du är ju både journalist, du är radioreporter, du är manusförfattare. Men var får du all inspiration utifrån? Jag jobbar ju inte som radio, eller jag jobbade från början som reporter på radion, eller som programledare och reporter. Nu jobbar jag bara med att skriva. Samma som när jag jobbade och gjorde radioprogram så får jag inspiration från allting som sker i livet. Alla mina möten som jag har med människor som jag träffar. Allt jag ser på gatan, det jag läser. Det jag dokumentärfilmer på tv eller... Det kan komma var som helst ifrån. Och det är viktigt för mig tror jag att vara en... I mitt skrivande så är det viktigt just det här med att våga öppna upp och träffa folk. Att vara social. För jag är väldigt social, det kommer av sig självt. Det är naturligt. Men jag är inte den som hämtar mina historier inifrån mig själv och skriver om mig själv. Utan jag utgår mer ifrån möten och andras berättelser och mitt intresse för människor, för andra människor än mig själv. Så det betyder att egentligen finns inte Sara Kadefors i böckerna? Nej, alltså det är faktiskt... För det mesta så är det så att mina historier handlar om människor som ligger väldigt långt ifrån mig själv. För att det gör att jag blir mer nyfiken på karaktärerna. Och för mig handlar det mycket om att leva sig in i andra. Och det gör att det blir spännande att skriva. Om jag skulle skriva mig själv skulle jag bli uttråkad efter ett tag tror jag. Och tycka att det känns liksom så segt och oinspirerande. Och sen när man skriver så hämtar man ju alltid från sig själv och sitt liv och sina egna känslor och upplevelser. Fast man skriver om andra figurer. Så att det är klart att man använder sig själv. Och hur kom idén till Borta väst? Den kom faktiskt från en dokumentärfilm som handlade om kvinnor som levde på det här sättet som huvudkaraktären gör i boken. Som lever eller bor i sina bilar och har av olika anledningar förlorat allt i sina liv. Och tvingas leva på det sättet. Men samtidigt då var väldigt mån om att upprätthålla en fasad. Och ta del av vad samhället erbjuder i form av gratis evenemang, höll jag på att säga. Men karaktären i boken tar ju för sig verkligen. Hon äter ju på Ica, de där små plast... tar massor av såna små plasttallrikar på Ica och käkar. Hon går in på Ikea, sträcker ut sig i deras sängar. Hon parkerar utanför Ikea, sträcker ut sig i sängarna. Hon använder deras toaletter och äter upp någon annans kvarlämda kotlettrad. Så att det liksom har ju någon slags alltså det har en grund i att människor lever så i USA många fler än vad de gör här, men också att vårt samhälle är väldigt mycket på väg åt det hållet. Och börjar likna det amerikanska samhället på det sättet att det har blivit mycket mer individinriktat och prestationsinriktat det här samhället också. Och att under de senaste decennierna så har skyddsnäten och de sociala skyddsnäten och tryggheten försämrats för många människor. Så att det finns ju en verklighetsförankring. Så att idén kom bara från den här filmen. Men sen så börjar man ju liksom fantisera kring en sån här figur. Vad kan ha hänt henne i livet? Och vad är det som gör att hon är så mån om att upprätthålla den här fasaden och så vidare? Mm. Om man då skulle jag vilja... Att du bara avslutningsvis säger, tror du att det kommer någon uppföljare till Sandus Lashida med tanke på att den nu har hållit i 9 år? Och frågan är, tror du att den kommer hålla lika länge till? Om den kommer hålla lika länge till? För när den kom 2001, då var ju allting så nytt och det fortfarande är en del av samhället. Men frågan är... Vad tänker du på mer? Alltså den här...
Vad var det som var nytt? Tänker du på det här med möta någon på internet? Eller ja, just det. Fast det roliga var med den boken att jag tänkte aldrig på det där tekniska, hur de skulle mötas. Från början var idén att de skulle mötas via en brevannons, och sen så bara insåg jag, men det är inte så man träffas nu för tiden. Nej, men då blev det en chatt liksom. Det var inte att jag tänkte, nu ska jag skriva en roman om chattande ungdomar för att det kan vara kommersiellt. Det var inte alls så. Så att jag tror att boken nu lever på grund av karaktärerna och deras liksom strävan och längtan efter att skapa sig ett meningsfullt liv och bli respekterad och älskad liksom. Och inte så mycket på grund av att de möts via en chatt, utan, och jag hoppas att karaktärerna är så pass liksom mångfacetterade eller så pass intressanta så att boken kan fortsätta att leva, för att det är ändå universella frågor det handlar om. Så att jag hoppas ju det. Ja. Och att det inte ska kännas gammalt och träigt. Men det var, i och med att du säger att dina elever fortfarande läser den eller känner igen den i alla fall och har någon slags relation till den, så tror jag nog att den kan leva kvar ett tag till. Ja. Bra. Jag tackar för intervjun. Tack.